Idag så ska vi helt enkelt ta och öppna lite Rivals-belöningar, men vi ska även ta och kvala in till Weekly League och vi ska även ta och bygga ett nytt lag. Så det är mycket som händer idag, det är mycket som händer idag. Vi ska göra klart en Blanc. 88 ratade Blanc ska vi ta och slutföra. Vi har tre trupper kvar, de tre dyraste, vilket, ja. Men det kommer vi kommer slutföra, vi kommer slutföra idag. Vi kan gå till marknaden förresten, vi går till övergångar, för där så har vi allting som vi har sålt. Vi har sålt av lite av vårt lag, där vi vet att vi inte kommer fortsätta med. Det är Diani, det är Alex Morgan och det är Basha. Alltså de här tre spelarna har varit, alltså de har varit jäkligt fina, alltså de har varit väldigt väldigt viktiga för klubben. De var viktiga för att vi skulle gå upp till division 1. Och det är alltså division 1 Rivals belöningar vi har, så vi har 100k paket bland annat. Men nej, men det var dags att säga hej då, för vi har fått nu rätt så mycket, vi har mycket untradeable spelare i klubben som vi vill ha. Och senast så packade vi alltså Al-Jaber, inte världens sjukaste kort, men jag vill ändå testa honom, vill jag göra. Jag vill testa honom nu i några matcher, och han får ju ändå länken med Neymar, så att vi får köra på honom ett tag. Men det är i försvaret vi kommer göra några riktigt stora förändringar. Vi ska börja med att öppna Rivals-belöningarna, för att vi behöver ha fodder till våran Blanc. Men Mace kommer inte vara med i klubben längre. Giroud kommer vi inte heller ha kvar i klubben. Och även Tomori kommer vi inte ha kvar i klubben. Och heller inte Bremer. Vi ska ha mycket nya försvarare in i klubben. Anfall och mittfält kommer se ut så här för tillfället. Det är ett bra, det är liksom ett bra anfall, det är ett bra mittfält. Så att där kommer vi inte göra några förändringar, utan förändringarna kommer bli i försvaret. Vi har kanske lite saker att hämta ut på målsättningar. Det har vi faktiskt. Vi kan faktiskt ta och börja med det här. Så level 34, eller nivå 34, så hittar vi ett 83 plus spelarval, där vi följer mellan tre stycken spelare, och varje spelare är minst 83 i rating. Så denna tar vi och börjar med. Och förhoppningsvis så kan vi få något en riktigt skön fodder nu till våran Laurent Blanc. För vi har alltså 85, 86, eller ja, 85, 86 och en 88 ratade truppen kvar. Så att vi behöver ha fodder idag. Vi behöver ha fodder, och vi tar och börjar. Let's go. Åh, Swanson! Är det här tradable? Det kan vara så här att det här är tradable. Och då är Swanson ett W, tror jag. Jag tror att hon kostar ändå 20, 15, 20, 30k. Alltså det är samma rating som Robertson. Vi får 2-6 där. Kanske att hon är tradable. Det är hon inte. Ja, då kanske det är... Alltså det där är ett jäkligt nice kort där. Jag älskar henne. Kanske till och med att hon är, blir en supersub. Swanson är jäkligt bra. Vi har haft henne i laget, så att jag tänker faktiskt att det där blir vårt ett supersub. Det är ändå en 86a liksom bara. Kan vi hämta ut denna idag? Nivå... Vi behöver ha 800 XP i chatten. Två matcher till. Frågan om vi gör så här. Att vi väntar lite med att bygga om resten av laget. Utan vi kanske gör så nu. Att vi spelar två matcher. För där får vi alltså 500 XP för den där. Och sen så får vi 50 plus... Det är två, nej, det är 750. Vi behöver ha 800. Då hjälper ju inte det någonting, eller? Vi får ta och öppna 84 gånger 5 till helgen. Eller 100k-paketet, beroende på vad vi väljer. Vi får göra så. Det får egentligen bli så. Vi gör så här, att vi hoppar direkt till Rivals. Vi är nu i division 1 i Rivals, och då får vi dessa belöningar. Frågan är vad vi väljer nu. Jag kommer nu antingen välja eller alternativ 2 eller alternativ 3. Jag får XP från belöningar. Ja, just det. Då har vi det här paketet också. Då har vi nivå 35 paketet också. Och då gör vi så här, att vi hämtar ut detta. Sen så typ spelar vi en match eller två matcher i weekly kvalet och får ännu mer XP där. Sen så hämtar vi hem nivå 35 paketet, antingen 100k paket eller 84x5, vilket kommer bli 84x5. Och sen så slutför vi Blanc och slutför resten av laget. Så vi kör med det laget som vi körde med senast. Där blir klockrent. Anledningen till varför jag tänker lite på alternativ 3, det är att vi får 40 000 mynt. Vi garanterade coins så att vi även kan köpa fodder ifall vi skulle behöva. Och sen så får vi även lite packs och sånt. Vi kör fler paket, gör vi. Det är roligare. Och chatten tycker även tvåan, så vi tar och väljer denna. Alternativ 2. Då får vi alltså två stycken 100k-paket. Vi får två 45k-paket och vi får även två dåliga 25k-paket. Och allting är då handelsbärrat. Kom igen nu! Vi gör så här nu, att vi spelar en weekly kvalmatch för att få ihop XP'n till nivå 35. Sen så börjar vi öppna allting. Det blir skitnice, det blir skitnice. Taking Souls möter vi. Vad har han för lag? Vad har den här grammen för lag då? Bra backlinje, Rolfö har vi där. Vi har Marquisio, vi hittar Son, Rodrigo. Decent lag, decent lag. Där har vi Neymar, va? Där har vi Neymar. Och där har vi 1-0. Där har vi 1-0. Nej, det där är inte meningen. Jag gör ju...
Jag gör ju faktiskt inte, jag dansar inte på riktigt alltså. Det där är the disrespect. Där har vi tvåan också. Där har vi tvåan, 4 minuter in. Vi gör så här, vi tar den där. Där har vi det. 2 minuter. Eller 4 minuter menar jag, sorry, inte 2 utan 4 minuter in. Vi har en rage quit i första kvalmatchen. Det är så vi gör det här. Det är så vi gör det här. Vad har han då? Bono i mål. Och jäklar, rest och jäklar. Rule breakers är höger och vänster. Här får vi svettas alltså. Där har vi, kolla här, här är ju Al-Jaber nu. Där är ju Al-Jaber. Där är ju Al-Jaber. Där är ju Al-Jaber. Al-Jaber, han kan. Han kan chatten. Vi måste bara tro på honom. Alltså vi har ju kanske en position ledig offensivt ifall vi inte skulle vilja ha. Aj, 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 aj. Det är bra nu chatten. Det är väldigt, väldigt bra nu. Alltså det är bra nu. 2-0 Leao. Bortre är alltid ledigt. Jag är så dålig. Al-Jaber. Känner ni Al-Jaber? Känner ni Al-Jaber? Känner ni till Al-Jaber? Och nu så har vi hämtat hem, jag vet inte, XP:n. Så nu kan vi alltså hämta ut vårat 30, nivå 35-paket. Vi går till målsättningar och vi har haft 2 stycken klara här nu. Så vi hämtar det hem. Ja, till det här. Hur mycket XP som helst fick vi ju nu. Vi kan väl även ta här temalag, för vi hämtar ut allt som vi har. Vi hämtar ut det här. Nivå 35 och då kommer vi faktiskt välja 84x5-paketet. För jag har öppnat så många 100k-paket där jag har fått liksom en 84 som bäst. Så att jag tänker inte. Här kan vi i alla fall få 4 eller 5 84. Förhoppningsvis så kan vi även få någonting mer. Men vi har ju även hämtat ut... nu ska vi se. Vi har ju även hämtat ut de andra grejerna. Vilket är Rivals belöningarna. Vi har några sjuk eller vi har lite schyssta paket här alltså. Vi har lite schyssta paket. 8 paket har vi. Vi måste ju få lite liksom fodder nu till våran blank alltså. Vi har 3 trupper kvar. Vi börjar med 78 gånger 2. Kom igen. Fodder, fodder, fodder. Oh, är detta Malcolm? Inte as nice. 81 rated Malcolm tror jag. Allting är duplicates. Nice. Nice. Sällsynt guldpaket. Flyger bra. Kom igen nu då. Frankie kan vara bra. Mittback. Oh, kan det vara? Renard är det. Jag tror att det är Renard. Det där är galet, galet bra. Det där är ruskigt bra fotboll alltså. Jäklar vad nice. Det där är en duplicate untradeable. Men som sagt, det spelar absolut ingen roll. Det spelar ingen roll överhuvudtaget för vi har en Renard här nu. Och det är ju klockrent där. Det är klockrent. Så vi tar och vi gör oss av med henne. Och då tänker jag faktiskt nu att vi tar och slutför den dyraste truppen på Blanc gör vi. Vi tar och skickar in det här för den dyraste truppen i Blanc SFC. En 88 rated trupp. Herregud. Renard är inne där som är duplicate. Vilket är väldigt nice. Jäkligt fint att vi fick henne alltså. Jäkligt, jäkligt nice. Vi tar och skickar in Lavelle. Det är skitsamma. Jag tror kostar lite ändå. Men skit i det. Vi får tillbaka ett sällsynt elektronspelarpaket för att vi slutför denna. Men vi tar och öppnar det här elektronspelarpaketet. Kom igen nu då. Någon, det här är också tradable är det. Så kanske. Oh, Kimmich. Ah, Andrich va. Ah, gud vad stinkig. Vi tar sen. Vi får ta det sällsynt guldpaket. Kom igen nu då. Det var här vi fick i den här senast. Kan vi få någonting bra här då? Rodri. Nej, tänk om vi skulle ha fått Rodri där. 89 rated Rodri, men vad har vi här då? 84 rated Koke dock. Det där är stabilt ändå, det där är bra. Det där är bra, en 84. Förhoppningsvis är han inte duplicate. Nej, men det är han inte, jäkligt, jäkligt nice. Sen har vi även spelmotor, vi har 2 ankare. Vilket är, ja men det är bra liksom. Vi tar sen 45k-paketen. 12 guldspelare, 6 är sällsynta. Ah, nej, Willy Orban får vi som bäst. Är han, bara, han är väl bara 82 eller? Ja, ah, det är en 83. Jaha, inte för att 83 hjälper oss jättemycket. Men det är alltid någonting. Sen så är det även duplicates. Men vi kör sen det andra 45k-paketet. Kom igen nu, inget specialkort. Men kan det vara något nice? Mittback, det kan det inte vara. Syle va? Syle högst rating. Det är en Niklas Syle. Det är i alla fall en 84. Det är alltid någonting. Vi ska se här nu.
Kan han vara duplicate? Det är han inte, tyvärr. Så då gör vi så här nu, att vi går tillbaka till Blanc. För som sagt, vi ska inte wasta någon fodder alltså. Ingen fodder ska wastas. Har du också tröttnat på att möta lag som dessa i Footchamps? Gå in på UseNY i så fall och köp FC24 coin. De är både snabba och pålitliga. Och de har även extremt bra omdömen på Trustpilot. Glöm inte att använda koden OCA för att få 6% på hela din order. Kan vi byta ut en 84 mot Hegerin? Vi ska titta. Det kan vi. I am José Mourinho. Vi tar och skickar in detta. Syle, som sagt, viktigast utav dem alla. Men ja, resten, vi skickar. Vi får tillbaka ett litet guldspelarpaket Elite. Och nu har vi bara en trupp kvar på Laurent Blanc. Alltså han kommer göra vårt försvar. Kolla här, litet guldspelarpaket Elite. Alltså de här. Oh, Kaylor, Chiqui Kaylor Navas. Put him in the Blanc SPC, va? If you know what I mean. En 85 rated Navas. Vi har även en Stones. Vilket jäkla W-paket. De tre bästa paketen utav dem alla. Två untradable 100k-paket. Sen har vi även ett 84 gånger 5-paket från nivå 35. Vi tar och börjar med 100k-paketet. Kom igen nu då. Ingen specialkort, men vi har en tysk. Vi har en H&M. Nabry, va? Det är därför de här 100k-paketen är scam. Det är därför vi tog 84 gånger 5-paketet. För det här är ju... Det är ju katastrof, är det? Det är så jäkla dåligt. Fler... Mondy eller något då? Nice! Vi får en Ferland Mondy! Vi får vad vi frågar om! Vilket W-paket det vart nu helt plötsligt. Let's go! Ferland Mondy för cirka 100k. Det där är inte illa alltså. Det är inte illa. Dock så har vi ett problem nu. För jag hade tänkt köpa Theo Hernandez för att få länken till Liao. Så nu får vi tänka om ordentligt. Andra 100k-paketet. Låt oss gå. Vi har ingen specialkort, men vi har Wales. Vad är detta? Jag tänkte Bale. Har vi fått Bale? Nej, utan vi har Fishlock. Alltså tänk att man betalar liksom så här, jag vet inte hur mycket man betalar, men så här 100-200 kronor för ett sånt här paket. Alltså 100k-paketen kostar typ 150 kronor eller någonting. Om inte mer, 200 kronor kanske. Jag vet inte. Jag kanske inte så mycket, men de kostar väldigt mycket pengar, riktiga pengar. Tänk att betala liksom de pengarna för ett sånt här paket. Det är därför vi säger nej till FC Points. Det är därför vi säger nej och kör RTG. Sista paketet innan vi ska slutföra Laurent Blanc. Vi ska få vår sista fodder ifrån det här paketet. 84 gånger 5. Låt mig få en sjuk Trailblazers. Det är allt jag ber om. Det är inte lite att be om, men det är allt jag ber om. Kom igen nu. Ja, ja, ja. Vi åker nu. Kom igen. 84 gånger 5. Vi får ingen specialkort. Men vi har England. Vi har mittback. Tomori. Tjej, va? Kanske skulle ha gått för 100k-paketet. Det får inte vara så dåligt alltså. Det får inte vara så dåligt. Kanske typ en Rashford eller någonting bakom Knight här. Men nej. Vi får 2,85er och 3,84er. Tchouameni går väl inte för någonting. Men det är ändå ett helt okej kort där. Men alltså nej. Det där är ju en skandal. Nu då? Nu är det alltså en 86-ratad trupp. Och vi behöver ha en team of the week. Vi säger hej då till dessa gossor. Gossor och gossar. Gossor? Gossor och gossar. Dessa ska in. Vet ni vad det är dags för nu, chatten? Vi hämtar hem 88 ratade Laurent Blanc. Vi har våran mittbacksgeneral. Han är hemma. Ikon! Ikon! Vad är detta? Ah, det är ju Blanc SPC:n, just det. Vi gjorde ju honom, ja. Laurent Blanc, 88 rated. Mycket, mycket prisvärd. Han är i alla fall hemma nu. Laurent Blanc. Jäklar, vad trevligt. Så om vi skulle göra så här nu. Vi byter ut där. Vi byter ut... Där. Vi byter ut... Där. Och sen... Så tar vi in Alisson i mål. Tappar vi massa kemi. Vad är det vi behöver då? Vi behöver ha en fransman ifrån Serie A. Vi skulle kanske lösa det med Magnan. Magnan hade vi löst det, men vi har nu en... Vänta här nu. Kanske lösa det. Vi kanske får skippa Alisson. Alisson är mycket, mycket bättre än vad Giroud är. Men det kanske får bli så bara nu på grund av kemin. Tar in Giroud här. Vad händer då med kemin?
Jo, då har vi 31. Och då tror jag inte ens att vi kan lösa mer kemi. Men vi ska se här, Varann, vi har faktiskt en skugga. Det där är riktigt nice, vi slänger på en skugga på Varann. Och sen på Mondy så tror jag det är en ankare, va? Ja, vi gör så. Och just det, Blanc ska ju ha. Blanc ska ha en, han måste ha en kemist. Eller han ska ju självklart ha en jägare. Eller nej, en skugga. Så vi får ändå gå till övergångar och köpa oss en skugga. Nice! Så här ser laget ut. Vi har nu alltså spelat 2 weekly-matcher. Eller 2 kvalmatcher. Så att vi hoppar in i resterande med det här laget. Vi har nu alltså Varann, Blanc och Mondy. Ange Bot FC. Kanske har en fransk supporter. Eller en fransk, säger jag. Är det här för det speciellt? Roligt med lite evolutions. Roligt med evolutions. Seek and destroy. Haha, Blanc! Skjut då för tusan! Förlån Mondy! Han har varit i klubben i 4 minuter. Kanske lite extra. Men han gör mål efter 4 minuter. Hahaha! Vad är det för mittback vi har gjort? Al-Jaber, han älskar att göra mål. Men alltså det gör han, Al-Jaber. Men vi gör mål där istället. Där har vi 3-0 chatten. 3-0 går vi. Dembele, Musiala, David Sol, Solskär på topp. Olet och Will, herregud. Hur ska det här gå? Men anledningen till varför jag inte köpt dig för att jag liksom... Där har vi ett. Ajajaj. Liao. Särskilt den här matchen. Så går vi och gör sådär direkt. Vad möter vi nu då? Vi möter Ederson i mål. Hector Bellerin har gjort. Rashford, Smith, Doku, Sterling. Ja, lite intressanta kort ändå. Jäklar, vart ska han med målvakten? Vart ska du, bror? Stå i mål i alla fall. 5-0. Diff-grabbarna. Känns som att jag mötte den här killen i kvalet förra gången. Ederson i mål, Hakimi. Jäkligt fint lag. Vi har även Son och Rodrigo och Griezmann. Tänk på precisionsskotten. Ja, mycket, mycket starkt. Ah. Oh. Oh, nej. Jag kunde ha passat Leo där, men jag skjuter istället. Vi älskar att skjuta med Al-Jaber. Al-Jaber älskar att göra mål. Smith. Hon var riktigt jäkla snabb på att ta returen där. Och vi går alltså 6-0. Här Oblak, Gabriel. Spännande. Kubo, Martinelli. Ja, amen. Där har vi det, va? Jajamän, Leao. Han sätter många mål alltså. Och nu är vi långt bort med... Ribba in. Nej. Nu kommer jag liksom inte ens ifrån. Nej, men alltså nej. Nej. Den här killen är fucking sämst alltså.
Let's go, 7-0. Tre matcher kvar, vi behöver vinna alla tre för att gå 10-0. Det hade varit jäkligt kul, jag har aldrig gjort det någonsin. Jag har typ aldrig försökt heller. Men idag kanske det kan ske. Rice, QL, Rodrigo och Smithson. Nice, vilken jäkla sprint alltså. Vi går alltså 8-0. Alisson i mål, Diego Carlos. Nice lag. Evolutions Malcolm och Auba. Kul att möta Auba. Jag håller på Real Madrid, ja. Ajajaj, chatten, ajajaj. Al-Jaber, han gillar att göra mål alltså. Men han älskar att gå 9-0, ännu mer. Sista matchen för 10-0. Som sagt, jag har aldrig någonsin gått 10-0 innan. Jag har typ aldrig försökt heller att gå 10-0. Men i år så ska vi försöka när vi kör en RTG. Vi möter Lone, Rydiger, Rice, De Jong, Messi, Haaland, Rashford, Rodrigo, Beasley. Jäkligt nice lag. Fan, det är för dåligt. Vi får inte 10-0 den här veckan heller. Vi var inte bättre. Men vi går i alla fall 9-1, vilket jag är ändå nöjd. Det är vad det är. Vi får ett 55K-paket, vi får 245K-paket, vi får ett 45K-paket och två små guldspelpaket. Säljs inte. Vi tar och öppnar dessa direkt, gör vi. Vi har även fått ett spelpaket guldpremium och detta är från Blanc, tror jag. Så vi tar och öppnar den också. Vad har vi? Frankrike. Mittback, vad har vi här då? Paris FC, då kan vi direkt skippa. Litet guldspelarpaket, sällsynt. Högerback. Ah, Bono, han är 85 i år va? Jag tror det. Jag tror Bono är 85 rated. Så det är ändå nice fodder liksom. Nice fodder in till klubben. Har vi någonting annat bakom då? Det har vi inte. Litet guldspelarpaket, sällsynt. Kom igen. Då här är väl inget bra va? Eller vad är detta? Nashed Weng, aldrig sett henne tidigare. Vi kör sen 45K-paketet. Kom igen, snälla nu då. Snälla, Argen-Messi, Ankara-Messi. Licha. Har vi någonting nice bakom då? Det har vi inte. Går vi på sista packet, ett sällsynt megapaket. 55K-paket, kom igen nu då. Ingen Trailblazers på hela dagen, men vi har en Mani. Sario Mani. He's the best player in the world.